Ah, ska du visa vad du kan göra? Vad är den för färg? Vad är färgen? Ja, den är blå. Vad duktig du är. Vi ska inte åka till Market Rose idag, min älskling. Bra, Milo. En till. Bra. Vad gör man sen då? Vad gör vi nu? Orange. Nu får du lyfta upp den i mitten först. Precis. Bra. Nu kan du... Precis, ja. Väldigt söt. Kan jag hjälpa dig? Bra, Milo! Yay! Klappa händerna! Yay! Vad ska du göra nu? Ska du krascha den? Stampa på den. Mera!